Hemmen är ett tema som återkommer i min bok Alla tiders stil. När man ser en stuga från 1700-talet och en bild från Ikea 300 år senare så kan man fråga sig om skillnaden är så stor faktiskt. De största förändringarna är nog tekniska, belysning, uppvärmning och så vidare. Möbler är ju anpassade efter människan som är sig lik. Det finns fler material naturligtvis, men ändå. Borgar från medeltiden finns kvar och senare slott och en del inredning som visar stilarna genom åren. Men bondehemmen har sett likadana ut från tidig medeltid och långt in på 1800-talet. Det rummet som hade en eldstad användes till allt. Här lagade man mat och åt, här arbetade och här sov man. Under medeltiden i städerna var husen både arbetsplats och bostad. Avskildhet och privatliv visste man inte vad det var här heller. Det var först i Holland på 1600-talet som man gjorde husen mer trivsamma och privata. Och det var kvinnornas förtjänst. Det var faktiskt här som grunden lades till hur vi ser på hemmet i Västerlandet. På 1700-talet vill man så ha det än mer bekvämt. Möblerna formades efter kroppen och blev lätta och flyttbara. På kontinenten var hemmet mer representativt. Men engelsmännen var duktiga på intimitet och bekvämlighet med det typiska engelska enfamiljshuset. Här uppe i norr blev hemmen mer trivsamma och framförallt varma med kakelugnar och innanfönster. På 1800-talet kunde borgerskapet fylla sina stora våningar med mängder med nya industritillverkade möbler. Själva de splitternya och relativt billiga fabriksmöblerna gjorde att också andra grupper kunde skaffa ett finrum. Och nystilarna på 1800-talet avlöste varandra. Det har varit svårt att hitta bra bilder på hur det sett ut i hemmen, om man undantar Sundborn förstås. I början på 1900-talet var Sverige ett av Europas fattigaste länder. Men nu vill man utrota fattig-Sverige. Klasskampen byttes ut mot visionen om folkhemmet. Staten ägnade hemmet stor uppmärksamhet. Nu ville man utrota trångboddheten. Hemmens forskningsinstitut bildades på 40-talet. Den här bilden används ofta för att ge deras arbete ett löjets skimmer. Men man tog hemmet på stort allvar och ville underlätta hemarbetet. Men fortfarande var det kvinnan, gärna hemmafrun, som skulle hålla hemmet rent och fint. Man kan se exklusiva inredningar, men här i Sverige gick funktionalismen i svensk tappning hand i hand med folkhemsbygget. Genombrottet kom med Stockholmsutställningen 1930. Estrid Eriksson och Josef Frank har betytt mycket för svenska hem, mer än man tror faktiskt. Det var och är exklusivt, men de har också stått för bekvämlighet och det som är vackert. Och det har överlevt. 1 miljon lägenheter byggdes mellan 1965 och 75, mest småhus, men man förknippar det ändå med höghus i betong och med sociala problem och numera med invandrare. En sak som jag funderar på det är hur invandringen har påverkat hur det ser ut i våra hem. Det skulle vara någonting att spana om. Jag kommer ihåg, jag såg det här tv-programmet 7 soffor i Tensta för några år sedan. Det gjorde väldigt starkt intryck på mig hur man fick se hur det såg ut bakom betongen. Sådana hem ser man aldrig i tidningar och böcker. För jag är intresserad av hur det verkligen ser ut i svenska hem. Och det var ju inte bara Ikea som gav ut möbelkataloger. Men eftersom jag har skrivit en bok om Ikea kan jag göra en bildkavalkad som ger en ganska realistisk bild av hur det sett ut under andra halvan av 1900-talet. Ikea förverkligade arvet efter Stockholmsutställningens funktionalism kan man säga. Jag är inte helt uppdaterad på hur det ser ut i de svenska hemmen idag. Men jag har inte kunnat undgå att märka att det ska vara stora öppna kök med en obligatorisk köksö. Och fönstren
är mycket större och med annorlunda former. Och så har vi blivit väldigt fixerade vid originalitet och designernamn, det är väldigt mycket namedropping. Men på samma gång tycker jag det har blivit rätt så likriktat och globaliserat. Och det är sällan man ser något riktigt nytt och spännande. Våra 1900-talsikoner står sig fortfarande trots att de snart är antika. Men kanske är det en generationsfråga också. Det finns ju en trend att bo litet och klimatsmart. När jag ser tillbaka på mina egna hem genom åren inser jag vad som betytt mycket för mig och jag kan fläta ihop samtiden med mitt eget liv. Så jag kan verkligen rekommendera en sån rundtur.